In today's episode of Railer's Play, hydrogen. A long pipeline will be built. What manageability challenges are there? And what about financing? Stick around for this interview to know more. Varje gång vi pratar om vätgas i Railer's Play så verkar det som ni blir lite extra intresserade. Det kan handla om vätgas till fordon eller vätgas som en avgörande komponent till grönt stål. Idag hörni så ska ni få träffa en riktig eldsjäl inom vätgasenergi och biogas som höjer ribban rejält och vill vara med och bygga en enorm pipeline med vätgas i norra Sverige och Finland. Jag säger välkommen till Railer's Play till Hans Kajsel, vd på Nordion Energi. Tack så mycket, tack. Väldigt kul att ha dig här Hans. Ja, du, till att börja med, innan du berättar om dig själv, varför tror du att intresset för vätgas är så stort i Sverige? Ja, men några tekniker har ju liksom blivit lite the silver bullet i energiomställningen. Och det är naturligtvis vindkraft och sol och sånt där, men det är också vätgas för de ställena i samhället där vi behöver molekyler som energibärare tillsammans med koldioxidinfångning och allt sånt där. Mm. Vätgas är en av de här silver bullets som vi behöver. Ja, det känns lite spännande också på något sätt tycker jag. Ja, ny teknik, ny infrastruktur, ett nytt sätt att tänka på. Ja, vi ska bara djupa det där om en liten stund. Men först skulle jag bara liksom vilja veta lite mer om dig. Hur skulle du vilja beskriva dig själv? Ja, men jag är egentligen en företagsledare i energibranschen, många år i energibranschen. Brinner för ett samhällsengagemang. Jag tycker samhällen är jävligt roliga. Jag brinner för energiomställningen. Och när jag definierar mig själv så brukar jag ofta säga att jag tror på mänskligheten. Jag tror på faktiskt att vi har många goda saker. Och jag tror på tekniken. Mm. Jag tror att tekniken kommer ta oss till ställen som vi inte kan se idag. Mm. Tittar vi 25 år tillbaka, tittar på var vi var då någonstans. Vi kunde inte överhuvudtaget se den digitala utveckling som vi har idag. Om 25 år så kommer vi ha nya energibärare och vi kommer ha massa ny spännande teknik. Mm. Som kommer hjälpa oss att nå de målen som vi vill uppnå. Net zero och sådär då. Du har en bakgrund bland annat inom Skellefteå Energi och Skellefteå Kraft. Och du jobbar nu på Nordion. Du får berätta, vad är det för företag? Vad gör ni? Så Nordion Energi är ett företag som skapades 2018-19 med idén egentligen att vara med att baserat på infrastrukturen ställa om samhället. Att vara med i energiomställningen genom att påverka på infrastruktursidan. Vi köpte då gasnät, både det stora transmissionsnätet och lokalnäten. Vi köpte elnät. Och tanken var att applicera ett antal teknologier för att kunna uppnå den där omställningen. Mm. Och då är det till exempel biogas, både genom fermentering och förgasning. Det är koldioxidinsamling, där vi har några projekt nu längs västkusten. Det är förvätskning av biogas till shippingindustrin. Men det är kanske framför allt, och det är de stora investeringarna som ligger på vätgassidan, där vi driver ett antal projekt nu. När jag läser om dig så får jag bilden av en liksom person som är något av en visionär inom de här områdena. Alltså, var kommer den där passionen ifrån? Nej, men jag tror mycket att det handlar om att man tror på en samhällsomställning och att man tycker om den här osäkra vägen som vi har framför oss med några som absolut inte vill och andra som vill alldeles för mycket. Mm. Att kunna navigera och vara nykter i hela den vägen, det tycker jag är en jävligt spännande roll. Mm. Jag gick in på er hemsida inför den här intervjun. Jag tycker det skrivs rätt bra där. Det står: vår vision är en utbyggnad av landets gasnät för att med biogas och vätgas tillsammans med andra energikällor, trygga energiförsörjning och bidra till klimatomställningen. Mm, det stämmer. Det är några enkla rader där, men som säger ganska mycket. Ja, precis. Du, vad krävs då för att den här visionen liksom ska förverkligas? Ja, men det här är några saker som jag tror är väldigt viktigt. Nummer ett är att samhället vill att detta ska ske. Mm. För vill inte samhället så kommer vi aldrig få det till stånd. Och hur får man ett samhälle att vilja saker och ting? Ja, men en sak är ju att naturligtvis att våra politiker bestämmer sig för vart ska vi någonstans. Och ger kanske inte direkta styrmedel, men åtminstone några grundläggande principer för oss hur vi ska ta oss till det där målet. Mm. Sen måste naturligtvis
kunder vilja, alltså samhället i övrigt måste vilja detta också, för de ska ju betala och köpa de där produkterna som ska ske. Så samhället är otroligt viktigt i det här. Sen behöver vi naturligtvis en viss teknologisk utveckling. Vi är inte hela vägen idag framåt, så vi kommer behöva lärkurvor när det gäller kostnaden för att producera nya typer av energi, som vätgas till exempel. Vi kommer att behöva effektivare solpaneler, effektivare vindkraft. Vi behöver hitta sätt att hantera kapacitet och flexibilitetsutmaningar på elnäten till exempel. Mm. Är vätgas och biogas en självklarhet som du ser det i Sveriges framtida energisystem? Alltså, jag skulle egentligen vilja sätta det på en europeisk nivå och sen så ge dig lite storleksförhållanden. Ja. Alltså vår utmaning är ungefär 6000 terawattimmar olja, 2500 terawattimmar kol och drygt 4000 terawattimmar naturgas fossilt. 12,5-13 000 terawattimmar fossilt. Det där ska vi utmana med hjälp av el, pratar vi mycket om. I det europeiska systemet finns det ungefär 2500 terawattimmar el. Så med den utbyggnaden ska vi utmana de där 12-13 000 terawattimmarna. Och därför kommer vi att behöva fundera över hur det där ska se ut. Utmaningen är enorm på elsidan om det bara som ska vara, är elen som ska vara räddan. Vi kommer behöva vätgas som kommer in i vissa applikationer, men vi kommer behöva massa andra teknologier också. Vi kommer behöva koldioxidinsamling, vi kommer behöva biogasen som vi kan hantera. Vi gjorde en studie för några år sedan som sa att de dryga 4000 terawattimmar naturgas skulle kunna ställas om med 1300 terawattimmar biogas, 1700 terawattimmar vätgas och resten elektrifiering. Mm. Och jag tror på den. Jag tror på den möjligheten. Mm. Och vi har ju inte råd idag heller att ställa olika energisystem eller energikällor, menar jag, mot varandra. Nej, tänk själv. Kan vi ju inte göra. Nej, precis. Nej. Tänk själv att vi ska förflytta oss med från en stabil produktionsapparat på elsidan som är utbyggd med sin infrastruktur och allting stabilt och fint idag, till att ersätta de här stora mängderna fossilt vi har med volatil energiproduktion. Alltså helt nya krav på oss. Men det går ju åt enorma mängder el då för att producera grön vätgas. Eller hur? Det utgår enorma mängder el för att producera enorma mängder grön vätgas. Det är helt rätt. Ja, men precis. Och jag tänker bara, ett exempel på det, ett konkret exempel, det är ju det som sker i Norrland med två företag, Hybrid och Green Steel, som ska producera grönt stål då, med hjälp av vätgas. Bara där kommer det gå åt enorma mängder vätgas. Hur ska vi lösa hela den här vätgasproduktionen? Liksom? Det känns det som en ganska stor fråga. Ja, men du har helt rätt i det. Stålproduktionen är ju en, det finns ju annat en också. Stor grej. Men jag skulle ta vårt eget projekt som handlar om konstgödseltillverkning, ammoniumnitrat, uppe i samma område. Men vi har också en massa projekt som hanterar elektrobränslen för sjöfart och tunga transporter och sånt där, där man behöver vätgas. Nej, det är ju enorma mängder vätgas vi behöver. Och till det så behöver vi ju en himla massa elproduktion. Och den elproduktionen finns ju inte där idag. Nej. Utan den kommer vi behöva bygga. Vi kan inte bygga ut fler älvar, utan det kommer bli vindkraft som man kommer bygga upp i norra Sverige. Ja, vi har massa samhällströsklar att ta oss över för att lösa det, för att lösa det där. Och det är ju då, det är ju där vi står just nu på något sätt. Hur ska vi producera mer el och var ska den komma ifrån? Mm. Att just nu är det ju en väldigt, inom politiken i alla fall, en väldigt stor liksom kraft för kärnkraft. Mm. Men man pratar även om andra kraftslag också, som du är inne på. Vindkraft, havsbaserad vindkraft, solenergi och så vidare. Ja. Men en annan grej, jag tycker att du, på tal om visionär då, som jag tycker det är otroligt spännande. Ni pratar om, ni drömmer om att ha ett konkret projekt om att bygga en slags enorm pipeline för vätgas i norra Sverige och Finland. Nordic Hydrogen Route kallas den då. Mm. Du ska få berätta en del om den. Vad är syftet med den? Ja, men det finns flera syften med den. Så det ena syftet är ju att om vi utgår från att vi behöver bygga väldigt mycket mer elproduktion, så kommer det vara på en jättestor yta som den ska produceras. Och den där ska ju transporteras till några punkter. Du nämnde LKAB, eller Hybrid och H2 Green Steel. Och det är ett antal sådana industrier då. Vi vet om idag att
Det är 4-5 gånger mer kostnadseffektivt att transportera den energin som gas än som el. Bara för att ge dig ett exempel. En nedgrävd 48-inch pipeline som är så stor och nedgrävd i marken transporterar lika mycket energi som en kilometer bred ledningsgata för el. Oj, ja. Som du kommer se från yttre rymden, ja. Naturligtvis, den där ledningsgatan. Så att det är en väldig skillnad på att transportera den där mängden energi. Mm. Så att det är det ena syftet, att helt enkelt få möjligheten att transportera på ett effektivt sätt med låga samhällströsklar. Den andra huvuduppgiften för en sån ledning, det är ju att skapa en marknad med security of supply och en prisbildning som gör att är du vindkraftsproducent så vet du att du får alltid avsättning för din omvandlade energi till vätgas och någonstans i nätet. Du vet också som förbrukare att skulle min ena leverantör gå ner så kan jag alltid få från någon annan. Mm. Så att skapa en marknad är en väldigt viktig komponent i att bygga ett nytt energisystem som detta är då. Mm. Alltså det här låter ju som en väldigt, väldigt stor finansiering, Hans. Och ibland springer pengarna iväg. Det räcker ju bara man renoverar badrummet hemma, ja. Så fattar man ju det. Men hur ska det här finansieras? Ja, men det är ju enorma pengar förstås. Ja. Alltså bara vara projekt uppe i norr mellan Finland och Sverige är 30 miljarder. Och vi har också ett projekt som löper mellan Sverige och Finland över Åland ner genom Östersjön mot Tyskland som är på 160 miljarder. Det springer snabbt iväg om man ska bygga en ny stor infrastruktur. Men det här är ju både det svenska samhället, det finska samhället och EU medvetna om. Så att här finns ju mycket pengar som ligger i pipelinen för att kunna finansiera detta. Båda våra projekt har fått så kallad PCI status, Project of Common Interest. Och nu öppnas finansieringsomgången för det med grants här i vår. Och vi hoppas på kanske 30-50% finansiering från EU. Och sedan så finns det då europeiska banker med projektrisk som EIB eller NIB som kan ta en stor del av finansiering. Och sedan är vi ju själva några av världens största finansiärer av infrastruktur. Så att tillgång till kapital finns det absolut. Problemet är emellertid att vi har inga affärsmodeller färdiga, inga regulatoriska modeller färdiga, och det där måste vi sätta för att kunna erbjuda produkterna till kunder, ja. Så att de kan vara också en del av investeringen. Jag tänker att en annan grej är ju liksom att det finns ju enorma fördelar med vätgas, till exempel att det kan lagras, det är ju en otrolig fördel, men jag tänker också att det har aldrig hanterats i så här stor skala, vätgas. Och det gäller ju inte bara drömmen om din pipeline. Nej. Utan det gäller ju även att det kommer ju lagras vätgas på lite olika ställen. Och det kommer vara fordon som kommer gå på vätgas och allt vad det är. Mm. Det finns liksom inga standarder idag på något sätt. Det är ju till exempel väldigt lättantändligt vätgas. Ja. Hur ska det här hanteras, anser du? Ja, men precis. På tekniksidan så tror jag att man måste till att börja med vara professionella användare av vätgasen. Vi vet att det pågår försök i Storbritannien och i Tyskland med att även använda det i hushåll. Jag skulle nog gärna se att vi börjar med en industriell användning av vätgasen. Och vad var din andra fråga där du började innan du kom dit? Det var att det kan lagras. Ja. Ja. Men för jag tror att det är en viktig punkt att prata om också. För att den här enorma utbyggnaden av volatil produktion av el kommer att behöva struktureras till kunderna för att industrierna ska kunna vara så effektiva som möjligt. Och där måste vi hitta möjligheter till att göra det. Och där är vätgasen naturligtvis en enorm möjlighet att både lagra i ledningarna men också att kunna bygga separata lager för att kunna göra det. För att bli smarta gentemot industrierna helt enkelt. Men anser du att det kan vara någonting som en del drar sig för när det gäller vätgas, just att det är lättantändligt och vi inte har hanterat det i så stora mängder tidigare och så, att det kan vara på minussidan så att säga, när det gäller att sälja in det, om man säger så? Ja, man ska nog säga att det hanteras ju stora volymer av vätgas idag i industriområden till exempel. Vi har ju stor produktion av vätgas på annat sätt än genom elektrolysörer, men stor produktion av vätgas. Och där hanteras det ju bra i professionella miljöer. Mm. Det som är utmaningen tror jag, och vi har standarder för tankning och sånt idag, så den är på plats också. Men det här med att vara inne i hushåll, att ha en mätare där hemma där folk ska kunna gräva i trädgården med en minigrävare eller borra i väggen och sådär. Den grejen tror jag att den
skulle jag känna mig trygga med att vänta med något. Mm. Men jag vet att, som sagt, det pågår experiment runt omkring i Europa med detta också. Du, innan vi slutar, Hans, jag har en liten, som den visionär du ändå är. Jag tänker så här, regeringen la nyligen fram sin energiproposition. Enligt den då ska Sverige 2045 kunna producera dubbelt så mycket el som nu, det vill säga 300 terawattimmar ungefär. Ja, det är inte ens säkert att det räcker, om man säger så. Fattar Sverige hur mycket el vi egentligen måste producera? Tror du det? Alltså, nej, alltså jag tror inte att vi förstår det. Och det är flera saker vi inte förstår. Nej. Vi förstår inte att vi dessutom ju ska gå från en väldigt kontrollerad produktion med kraftvärme, med kärnkraft och vattenkraft och så här, till en väldigt volatilt baserad elproduktionsapparat. Det gör vi inte. Vi måste ha ett mycket bättre systemtänk. För ska vi bygga om systemet så som vi ska göra nu, så måste vi förstå att olika energibärare kommer att behöva interagera med varandra. Mm. Vi måste optimera samspelet mellan de olika energibärarna. Det är jättesvårt att få politiken att förstå det, men det är också svårt att få våra egna kollegor i branschen att förstå det. Utan man försvarar sitt lilla stuprör i det man håller på med. Men du, siktar vi rent av för lågt? Alltså, skulle vi kunna ställa ännu ambitiösare mål? När jag tänker på det här så tänker jag, när man bygger någon förbifartsled i till exempel Stockholm eller Göteborg eller någonting, när den är klar, då är den nästan full redan. Okay. Alltså, det känns som att man liksom planerar, man ligger nästan lite efter vad det gäller planeringen hela tiden. Eller ja. Det är det jag tänker, de här 300 terawattimmarna, siktar vi för lågt? Skulle vi kunna ha möjlighet att liksom bli ledande inom Europa till exempel vad gäller energiförsörjning och så vidare? Visst hade det varit härligt om vi hade tagit beslut att vi ska vara en exportnation av de resurserna och råvarorna vi har, nämligen el och vind eller vind och vatten och allt sånt där. Om du bara tar Östersjöns potential med de projekten som vi har där nu, så har den potential att ta hela EUs mål på 10 miljoner ton vätgas själva här. Det hade varit fantastiskt om vi satt i målet för oss själva, men om jag ska säga en sak så tror jag nämligen att bara för några år sedan så sa vi 190 terawattimmar och då höll vi på att storkna. Nu är vi uppe i 300 terawattimmar och vi tänker att nu ska det bli ännu mer. Jag tror bara att vi kan utgå ifrån att det här linjära sättet att tänka kring framtiden, det omvandlas alltid i någon typ av exponentiell grej. Mm. Så att säger vi 300 idag så kommer vi säga 400 nästa år om vi nu ska hitta på. Ja, men det känns ju som att det är omöjligt i alla fall. Nej, jag tror inte det. Alltså, vi har ju ytan att arbeta med både offshore och onshore i Sverige. Så att vi har absolut potential. Det finns massa grejer som ska hamna på plats emellertid. Alltså, kommuner måste vilja detta själva och det innebär att de måste få betalt för det här. Mm. Och det får de inte idag och därför har vi ett motstånd bland kommunerna. Mm. Och så är det tillståndsprocesser och annat som måste förkortas och sådär. Ja, det är många som pratar om det. Mm. Jag är själv inte hundra på att det stora problemet egentligen ligger där. Även om jag vet att det är the buzzword. Mm. Det är en utmaning i alla fall som måste lösas. Du, Hans, det var väldigt trevligt att träffa dig och höra mer om dina tankar och också om den här enorma pipeline med vätgas i norra Sverige och Finland som du driver. Och, det ska bli spännande att följa det där. Du är välkommen hit när du vill och berätta mer om Tack. Den. Tack, det var roligt. Hoppas att ni också tyckte det var spännande. Ni brukar ju vara lite extra intresserade när det är vätgas som sagt handlar om här i Railers Play. Så titta på den här intervjun med Hans Kreisel och håll koll, för det kommer mer spännande intervjuer längre fram. Tack för Tack så mycket.